allt är ditt fel, Alex. Men vadå mitt fel? Hur skulle jag kunna veta att paketet var från Sommarskuggan? Men gör någonting då! Jag är helt förstelnad här! Mm, jag ser det. Men vad ska jag göra? Jag heter Malin, jag är förstelad. Dong, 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 dong. Alltså, du ska så få jämför här, Alex. Du, hämta Angelica. Jo, hon kanske vet vad vi kan göra. Du, det är ett skuggbrev här ju. Va? Vadå? Hej kära sommarlovare. Jag är tillbaka igen. Nu vet ni vad som händer om man rör vid skuggsläm. Hälsningar, Sommarskuggan nummer 8. PS, oroa er inte. Det går över efter en liten stund. Så lång tid det tar för mig att kasta 10 vattenballonger i en korghatt jag har på huvudet. Men hur lång tid tar det då? Inte hela dagen väl? Vet inte, det står ingenting om det. Och en korghatt har vi ju inte ens.